Då närmar vi oss äntligen JAS premiär på damsidan. Kan du berätta lite? Ja, det ska bli väldigt kul. Vi möter Björklinge på söndag. Första JAS-matchen, som även är mitt gamla lag. Så det ska bli riktigt kul faktiskt. Vad förväntar du för matchbild? Jag tror att ändå att det kommer bli ganska jämnt, men jag tror till slut att vi kommer vinna matchen och leda matchen. Hur har det sett ut för er hittills under säsongen? Vi har spelat D2-match. Vi vann i helgen med, vad blev det, 5-2, 4-2, någonting sånt där. Så har vi kört en D3-match också och där vann vi också. Hur har det känts för egen del? Det har känts väldigt bra. Jag har kommit in väldigt bra i laget. Och ja, riktigt bra. Vilka är dina starka sidor på plan? Jag skulle säga att jag är trygg med bollen och att jag hittar uppspel. Ja. Vad ska vi förvänta oss av dig i JAS-premiären? Att jag håller bollen, spelar bollen, kanske hittar något avgörande passning eller mål. Ja, bara kör på. Vad är du förväntningar på resten av säsongen? Såklart att vi ska vinna mycket matcher, ha så kul som möjligt och gå långt. Kanske gå vidare till kval för innebandyfesten.